Vad hände igår nu då? Här i studion. Vi satte tumljud. Som jag tror nästan är klart i alla fall. Ja, det var väl det vi gjorde hela dagen. Och vad ska vi göra hela dagen idag då? Då ska vi fortsätta med trumljudet. Tills vi klarar. Och sen så börjar vi spela in mig. Vad började du med, förlåt? Jag vet inte. Shit. Jag får ta det... Spännande. Alla minut. Ja. On the fly. Du har en carte blanche. Du får börja med vilken låt du vill. Ja, fan vad hemskt. Och samtidigt... Ja. Samtidigt så har vi försökt att... bansa ner alla våra gamla demofiler till Roberto, för att det är tydligen för svårt för honom att få in det i deras dator. Få in det i sin skalle. Vad är klockan förresten? Klockan är 9:30. När skulle vi börja då? 9:00. Okay. Ja, det... Vad var det han sa igår innan? Kan inte du citera honom? Det var så jävla bra. Vi har ju sagt det nu. Vi har bestämt att vi kör från 9:00 nu på den här sessionen. Ja, det var väl till och med han som sa det. Han sa det när vi bokade studion och allting. Att han var så jävla sugen på att köra kvällar. Nej, precis. Visserligen körde vi kvällar igår. Vi var väl klara vid 12 någonting. Men så säger han innan han går att han kommer så tidigt han kan. Så det var ju bra. Ganska öppet och bra så. Jag kommer så tidigt jag kan. Jag trodde vi höll på att trilla ihop där uppe i hallen när han sa det. Ja, han får vara med bara för att han är så jävla grym på andra saker. Ställa trummor till exempel. Ja, det blir jävligt coolt. Mm, det blir det. Det var inte allt som man trodde att det skulle bli eller hade tänkt. Men samtidigt så var det exakt så som man ville ha det. Det känns som att det är ett jävla... Ja, det passar dig väldigt bra det ljudet. Ja. Mm. Väldigt mycket nyanser och samtidigt så är det väldigt kraftfullt. Mm. Och elegant, fast ändå lite ruffigt. Inte alls som du som din personlighet. Nej, eller sådär, men jag menar ljudet bara nu. Jag tycker det låter som mig. Nej, då har det varit platt, litet och menlöst. Är det mörkt eller? Vad sa du? Är bilden mörk? Nej, den är ju fan grym. Är det? Ja, annars så blir det, det känns som det är kväll. Ja, men det är mörkt på kvällen va? Jo, förvisso. Men det är inte för mörkt. Nej, okej. Okay. Loppan ser lite sådär mystisk ut. Typ, sådär. Lite men, som jag är. Ja, men du kan säkert fixa det i din... Det kan jag ju tro. Man skulle nog gått upp tidigare, tror jag. Varför då? För att... jag har inte vaknat än. Ge henne en örfil, Loppan. Det är... Smackat det igen. Så han vaknat det. En lille dröm. En lille dröm. Jag slappnar med en gång. Ja. Nej, det... Men vi tar det nu då. Hur känner du inför det här? Alltså, han sätter ju lite press på dig nu, Roberto. Nej. Jag känner ingen press. Men vad? Hur menar du? Nej, men alltså, tanken... Ett önskemål är ju att trummorna ska sättas den här veckan. Yes. Ja. Och vi har tisdag idag. Mm. Och det är 15 låtar. Det är 5 låtar om dagen. Mm. Det kan ju vara sådär som ändå är ganska extrem. Det är mycket, tycker jag, är lite överkant kanske. Men det är tisdag då. Vi har 4 dagar på oss nu. Ja, men idag kommer jag inte få ner någonting. Nej, idag kommer inte jag inte. Ja, nej, men vad fan, det är väl bara att köra på. Så. 3 låtar idag, 4 om dagen sen. Ja, det blir som det blir. Ja, det var bra, det var bra pep talk där. Ja, det ska bli skitkul i alla fall. Det ska bli jävligt roligt. Kände jag igår, det kändes... Riktigt, vad gött rum att spela i faktiskt. Mm. Jävligt gött. Jag tyckte det var gött att det var lite nära så här också. Och inte bara långt ut i tomt rum liksom. Ja. Men det är svårt att stå någonstans. Alltså få kontakt med dig nu. Den här gången, alltså när man är här inne. Inte nu va? Nej, nu är, just nu är det ganska långt. Nu har vi lim. Eller ni har limmar va? Är det svårt att stå vid rubbarna med nu eller? Nej, men då skymmer man ju för den stora producenten och det vill man ju inte göra. Då kanske han bara packar upp och drar. Nej, han ska ju bara lyssna. Han ska inte se. Han ska lyssna. Det är ändå vi som bestämmer i slutändan ändå. Bra sagt. Eller? Bra.
Ja, nej, men nu behöver jag nog lite kaffe. Så. Men ja, men det var väl bra. Det han säger är ju mer eller mindre bara förslag i mina öron, tycker jag. Oj, nu blev det jättemörkt här.